bara ställer den enkla frågan, eftersom jag själv tycker mycket om teater och så. Då tänkte jag fråga i det här sällskapet om det är någon som tycker om teater. Det är allt teater. Ja, har ni varit med i någon pjäs? Nej. Och då går jag vidare till henne här. Delar ni hennes uppfattning? Ja, jag tycker det är trevligt. Fast jag är inte iväg så ofta. Det är bara ibland. Jaha. Jag följer med mina föräldrar. Jaha, men vad trevligt. Och så, tack för det. Då går jag vidare till henne här. Alltså, så får jag höra. Ja, jag heter Janne Winblad. Jag tycker själv mycket om teater. Tycker du om teater? Ja, har du varit med om någon föreställning som du själv har varit jobbat med? Nej. Det var ju trevligt att höra det. Och den här killen, det går jag nu till... Ja. Jag säger samma fråga. Samma fråga? Ja, jag skulle säga. Ja. Jag har inte varit med om det. Nej. Och det är liknande här nu också. Det stämmer. Det stämmer, ja. Ja, det var ju trevligt. Då får jag tacka så mycket för era synpunkter.